Okej. Välkommen Rickes B-flickor och gratis till finalplatsen. Hur kändes det att vinna som med i final? Oh, jättebra, alltså. För vi var ändå först i serien, så om vi ska förlora så här känns det. Kom ni in i matchen? Kom bra in i matchen. Vad hände där i andra perioden? BK tog fast. Ni hade som bäst 7 mål ned. Jo, no, jag tror vi blev stressade och var inte fick fast bollen. Och också målvakten var jättebra, så sen sköt vi på hennes fötter. Där får det sen. Ja. Vad gjorde du att flickorna klarade den här sista minuten? Det var verkligen tajt där i slutet. Ni hade 2 utvisningar till och med. Jag försökte mana bara till lugn och då när man leder på slutet så ska man liksom, utan att spela tid så är ju klockan din vän, så man försöker bara få flickorna att förstå att sätta lite frekvens i spelet på det sättet att man pushar upp förstås då när man får bollen, men sen tar man liksom lugna anfall för att inte gå hosa bort. Man såg på ett lag som man verkligen laddade när de kom in i Pargas. Man såg det för hela laget och man såg det i början av matchen. Hur kändes det att komma in? Det känns jättebra att han får det ju alltid bästa på året, men ja, att vi fick spela och ha vår uppvärmningsdans så fick vi bra fix av det också. Vad ska du göra nu för att ni ska vinna guld? Nu gäller det bara att ladda upp då till imorgon. Titta här på den andra semifinalen och liksom gå igenom med laget. Egentligen det som vi nu har övat hela året och åren före det, så att det är liksom, det är egentligen bara frågan om att kunna ta fram eget spel. Vem kommer att vinna guld imorgon? Såklart vi. Grattis. Tack.